Tjena, idag ska jag berätta om ett jobb där jag gjorde någonting som jag faktiskt aldrig har gjort förut, nämligen att ljussätta med LED-paneler istället för blixtar. Och LED-ljus är ju någonting som man normalt sett bara använder för att ljussätta för film, som här till exempel. Men i just det här jobbet så passade det faktiskt väldigt bra att ljussätta med LED-paneler, och nu ska jag berätta om det. Inför det här jobbet så fick jag en ganska detaljerad spec från min uppdragsgivare, och den här bilden är skissbilden som de använde för att designa hemsidan. Och den bilden vi skulle ta, den huvudsakliga bilden från den här plåtningen, skulle bli en hero image på den här hemsidan då. Så det här var utgångsbilden kan man säga som vi skulle matcha i den här plåtningen. Och så här ser ljusuppställningen ut. Jag ber om ursäkt för den dåliga kvaliteten, men jag hade tydligen raderat alla behind the scenes bilder som jag tog med min mobil, så att jag screenshotade den här från mitt Instagram-konto. Och här kan vi se att vi har två ljuskällor som är LED-paneler. En från höger här och en från vänster. Och sen så har vi en ljuskälla som är fönstren i bakgrunden här. Och sen så har vi även en ljuskälla i form av iPaden som modellen håller i sin hand. Så att det är fyra ljuskällor i den här bilden kan man säga. Och det här är inställningarna jag använde på kameran. Det var en Canon EOS 5D Mark IV med ett 7200 på 180 mm brännvidd. Fotade på bländare 2,8 en 50:e sekund och ISO 500, och så hade jag ställt vitbalansen manuellt till 5500 Kelvin eftersom jag visste att det var vitbalansen som mina LED-paneler hade, och det är ju även dagsljus så att säga, så det ljuset som kom utifrån hade den vitbalansen också. Och vad gäller ljuset från paddan här så vet jag inte exakt vad det är, men det var ingenting som stack ut väldigt mycket. Det var inte liksom särskilt varmt eller särskilt kallt, utan det matchade ganska bra med övriga ljuskällor vi hade. Så det var bra. Och här har vi då den slutgiltiga bilden som användes på hemsidan sen. Och om vi går tillbaka lite här och kollar på RAW-framkallningen så ser ni att det är inte jättemycket saker jag har gjort faktiskt. Det första var ett healing- och klonlager här där jag bara gjorde lite skönhetsretusch. Så, tog bort loggan på hjälmen där också. Och sen så la jag på ett kurvlager och ljusade upp lite detaljer där. Så där ser masken ut. Och det var egentligen bara områden där det fanns highlights naturligt i bilden så att säga. Och sen la jag på ett vibrance-lager där till slut, och jag tror inte det syns så jättestor skillnad, men ja, bara plus 20 eller någonting sånt där i vibrance. Och om man lägger på skissbilden ovanpå den här bilden så ser det ut så där. Och då kan vi sänka opaciteten lite här och kolla och se att det matchar ganska bra med avstånd mellan ansikte och iPad. Vi har vinkeln på modellens huvud som är ungefär likadant. Så att ju bättre vi kunde efterlikna den här bilden, desto säkrare kunde vi vara på att den skulle faktiskt funka i designen som de redan hade gjort för hemsidan då, så att säga. Och jag ska visa ett par bilder till från samma plåtning, och det är samma ljussättningskoncept här så att säga. Så att vi har en LED-panel som träffar modellen här då, och sen så har vi ju paddan som ger ljus ifrån sig också naturligtvis. Och sen så har jag ett ljus som jag faktiskt har satt på golvet här. Och det handlade om, det var att balansera alla olika ljuskällor så att ingenting blev onödigt överexponerat eller sådär. Så att det funkade bra. Och här har vi en bild till där modellen står vid en truck här. Och då kan vi se ganska tydligt att jag har en highlight satt här från höger sida. Och det är ju lite överexponerat här, men ja, det var för att sätta en highlight helt enkelt. Lite mer kontrast och dynamik i ljussättningen, och sen har vi ett stort mjukt ljus här som lyser upp på dem från vänster sida. Och här kan vi se den här bilden på dockit.se som är slutdestinationen, det slutgiltiga användandet av den här bilden. Och om jag drar webbläsaren
och gör den lite smalare så kommer vi in i Tablet View och även i Mobile View här. Och då kan vi se att den funkar jättebra, precis som designen är gjord så att säga. Så att det var väldigt viktigt att vi tog bilden precis enligt skissbilden eftersom det var det som hela designen av webbplatsen var baserad på. Så det funkade jättebra faktiskt. Yes, det här var någonting helt nytt för mig som sagt. Det var första och enda gången som jag har ljusat med LED-paneler för stillbildsfoto. Och det kom vi fram till i diskussionerna mellan mig och uppdragsgivaren. Hur vi skulle ta den här bilden, att LED-paneler skulle nog funka ganska bra. Det hade ju naturligtvis funkat bra med blixtar också. Men det blev lite annorlunda i och med att man kunde se resultatet direkt med ögonen istället för att behöva ta testbilder och så vidare och sen justera. Så att det var en lärorik grej och väldigt bra för just det här uppdraget. Men sån här ljussättning funkar ju bra när du har kontroll över hela miljön och när det är någonting som är stilla. Är det actionbilder så kanske inte det här skulle funka jättebra. Hoppas du tyckte att det här var intressant och matnyttigt. Jag vet att jag hade väldigt stor nytta av att liksom kolla upp hur LED-ljus funkar och tänka om lite grann jämfört med ljussättning med blixtar. Så du får gärna prenumerera och likea så ses vi i nästa video.